Hej, dette Asa fra Websyn og Synergi. Jeg får vi hesum klippen å fortelle hvordan man kan leita i Outlook 2020. Det er således at det tveir mátar nå om at leita etter teldupostum. Tveir mátar du kan leita på. Det ene vi at sortera etter overskriften her beint, og hit sånn at bruka leitefeltet som ligger her oppe. Og for først av vise hvordan man kan leita vi at sortera i overskriften her. Og det simpelthen gjørt på tannmåten at man truster bare overskriften, så vil det sortere etter tog første kolonne, eller hese kolonne som etter fra. Truster og evne, så vil det sortere etter tog, etter bokstavere, og mottaget, så det etter dato. Hvis jeg truster at fra her beint, så synes jeg det her at det etter bokstavere. Og hvis jeg stand ut i første til dømes, og jeg vet at det en telduposter fra en Thomas, så kan jeg truste et T, så kommer jeg ned til Thomas, allt som börjar till. Hvis nu jag vet att det en telduposter som börjar från Synergi, kan jag trycka S, så kommer allt för S. Så är det en latte mate, men det är bara hvis du har inte kanske så raniga mailar, så är det en öde latte shortomat. Hvis du vet att det en telduposter som du har haft en VF-själ, så kan du ägna sortera på VF-själ. Hilmaten det att leita i leitefelten här beint, och det kan du göra på jag kan leita. Jag vet att jag har en teldupost som handlar om trappor och är sån här skipan ner på en mer, så jag prövar välja trappor. Men här kom inte fram. Och orsaken till att inte kom fram till att jag leiter bara i aktuella mapparna, alltså bara inpackarna här. Hvis jag leiter i öllon e-mail-elementen, tar sig öllon mapparna som jag har, så kan det trycka här, så kommer två teldupostar som handlar om trappor. Den ena är den som mailen är sendt, och en som jag finns. Så det är sent för dessa teltene. Alltså, man kan sortera leita via sortera och trysta fra, eller man kan leita i inpakkan här beint. Vi bara leita och skriva leitefelten här. Vi kan till leita efter en mail från Asa. Så inte kommer några mailer fram, men ta för jag bara mailer som lite i inpakkan. Det mailer som ligger i ankra mappen här beint, så kommer det inte fram. Ta man minnas till att leita i här beint. Så nu kommer flera mailer fram, så jag ser det. Det var det. Tack för hesum.